Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag hörni så ska vi testa ett full face med nytt smink igen. Och nu tänker ni, men Margareta, vad mycket nytt smink du testar. Men det har ju släppts så himla mycket nytt smink. Vi har Charlotte Tilly, även kallat Charlotte Tilbury. Vi har äntligen, har jag köpt deras Anastasias nya beauty balm, alltså deras nya typ BB stick. Och den här är jag taggad på, jag är så taggad. Jag har lite Kaja, jag har lite Glow Recipe, jag har den nya primern ifrån Milk, jag har den nya fragrance-fria pudret ifrån Huda Beauty och deras nya parfym. Jag har någonting som jag ser extremt mycket fram emot och det är contour och bronzer sticken ifrån Sephora Collection som har gått sjukt viralt på TikTok och ska tydligen vara så fina. De här är jag så taggade på, jag är så glad att jag äntligen kunde köpa dem. Jag har lite NYX, jag har de nya Fire Night från Hiccup, läppgrejer, jag har Valentino, vi har Dose of Colors, vi har så mycket. Och jag har längtat efter denna video. Om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta, året runt så gör jag skönhetscontent. Jag hoppas inte att ni har missat min nya serie på YouTube som är Spackla och Kackla, där jag en gång i veckan har en gäst där vi, precis som det låter, spacklar och kacklar. Vi sminkar oss och pratar om allt mellan himmel och jord. Och jag hoppas att ni har tittat på den serien, annars borde ni göra det. Med det sagt, tryck på prenumerationsknappen och nu hoppar vi in i dagens testa nytt smink. För det första, för det här vill jag lägga på så att det hinner sjunka in. Det här är Ole Henriksen, deras Pout Preserve Peptide Lip Treatment. Jag har redan en sån här som heter Blood Orange Spritz tror jag, som jag absolut älskar. Det är min vän Natasha som har fått mig hooked på de här och jag är besatt. Och nu har jag en ny smak slash doft och det här är Cocoa Cream. Det här är alltså en jätteåterfuktande läppbalsam med färg på och jag älskar att använda de här som en läppprodukt under dagen. Men eftersom jag har någonting annat som jag ska testa senare sen. Gud vad gott den här luktar och smakar och ser ut. De är liksom väldigt lågt tintade, men de är lite tintade, ser ni det? Och de här är så härliga, alltså Blood Orange Spritz har jag inte kunnat sluta har jag inte kunnat sluta använda. Så jag tänker att jag tar på den här innan vi går vidare med vårt liv. Den känns jättebra. Den har peptider, kokum, butter och acai-sterols i sig, men oavsett så är det som en ganska, det är lite som en nattmask nästan, fast som ger lite mer glans och lite färg. Så himla trevlig. Jag har en ny sak som är en ny äsk och frågan är om jag kanske skulle ha gått bak hit. Den var inte så långt bort. Den här har ni ju sett hos mig 10 miljoner gånger. Det här är Embryolisse Late Cream Concentrate. Den såg lite annorlunda ut förut. De bytte förpackning kanske för ett halvår sedan eller så. En av de bästa produkterna om man är makeupartist någonsin. Och en riktigt grym multiprodukt. Det är så här 5 in 1. Du kan ta bort smink med den, du kan återfukta huden, du kan använda som återfuktande mask, som primer, you name it. Funkar på allt. Men de har släppt, jag vet inte om den här är ny. Jag har i alla fall aldrig använt den innan. Det här är Embryolisse Late Cream Sensitive. Och vad skillnaden på de här är kan inte jag säga rakt upp och ner. Men det som ska vara med den här är att den är parfymfri, hypoallergenic. Men annars så ska den funka på precis samma sätt. Och de ser lite annorlunda ut. Och Late Cream Concentrate är som sagt en av de bästa av de bästa. Och den är silad så jag tar locket. Och jag tänker typ att en sensitive variant av den här skulle definitivt kunna finnas. Och det här är ju tekniskt sett en primer, du kan använda, aha, den här är betydligt lättare, inte alls lika rik och fet som originalet, och det kanske är tanken också att den ska vara lite lättare. Embryolisse har en väldigt speciell doft och den här har inte den doften alls. Den doftar lite grann, men det är liksom, det luktar ingenting tillsatt, inga eteriska oljor, ingen parfym, inget så, utan typ det luktar liksom hudvårdsingredienser, om ni make it make sense liksom. Den känns inte likadan, den är inte lika fet. Jag skulle säga, nu ska jag säga någonting kontroversiellt. Vi vet ju allihopa att jag älskar budgies, prep talk som inte längre finns. Vi allihopa, vi sörjer där, vi är ledsna, låt oss ha en liten begravning. Och jag har alltid sagt det att Late Cream Concentrate, det sa jag även när budgie fortfarande fanns, att det här är ett sjukt bra alternativ. Det här är liksom, det här måste vara inspirationen från den. Men jag undrar om inte den här sensitive är mer lik budgie. Lite vattnigare, lite mindre fet. Om den här återfuktar lika fint, vilket jag har lite svårt att tro att den kommer göra, för att den är liksom ingen fet på min torra hud, så behöver jag det här lite tjockare och fetare. Och det är också det som gör att man får den här otroligt fina lysten from within.
Den här känns jävligt bra annars. Jag tycker om att den är doftfri för att den här, it's a heavy scent på det alltså. Jag ville mest introducera den i alla fall om jag ändå behövde återfukta mig. Jag vill säga att sensitiven som jag har här är 100 ml och Late Cream Concentrate är 75. Skitbra produkt i alla fall. Ni borde utan tvekan testa. Sen om ni väljer sensitiv eller den vanliga kan inte jag svara på än i alla fall. Okej, det var det jag behövde förbereda huden med. Vi ska hoppa in i lite Kaya. Det här är en Fixing Fiber Brow Gel. Jag har den i färgen Taupe. Och jag har haft den här hemma ett tag men har inte testat den. Den släpptes liksom lite... Inte, vi gjorde inte så big fast av den här. Och jag ska säga det att jag har ju då testat brunprodukter från Kaya. Och jag har fått sån jävla allergisk reaktion utav just brunprodukter. Så jag är lite rädd. Jag ska ingenstans idag så jag kände att idag är dagen som jag ska testa. De videorna finns förut på min kanal. Jag har en hel Kaya-spellista om ni vill veta exakt. Färgen ser ju bra ut. Och vanligtvis då vill jag säga. Så brukar jag använda mer av en... vax. Men ni var så många som har tyckt om den här. Topp är nog lite fiber har den i alla fall. Ser ni vad mycket tjockare brunet ser ut? Alltså ser ni vad jag menar, att det är mycket mer definierat. Jag tror kanske att jag skulle tycka riktigt bra om den här när jag precis har fixat mina brun. Men nu har jag ju då inte så mycket som plockat ett hårstrå på 16 månader typ. Okej, det är väl att ta i, men typ sen i julas. Gumman är ju då, för att jobba med smink och skönhet på heltid så är jag den mest low maintenance människan ni kommer att träffa. Det enda som jag alltid gör, alltså när jag inte filmar, gör content och så, är solskydd och hudkräm på kroppen. Allt annat är, if I feel like it. Plocka ögonbrynen, raka benen och så vidare. Det har gumman inte tid för. Fin färg, ingen perfekt färg på mig. Men det är också inte Kajas fel obviously, eftersom jag har beställt den alldeles själv. Fan vad god den här Ole Henriksen är alltså. Fin färg. Det här är en sån här perfekt produkt om ni vill ha naturliga bryn som ska se fylligare ut än vad de är. Alltså jag kan säga det att de andra brynprodukterna som jag har fått en allergisk reaktion från Kaya, och det är återigen inte Kajas fel, de kan inte rå för vad jag är allergisk mot, så har jag redan börjat tingla tungla och det känner inte jag någonting alls, så det känner mig lugnt. Men gillar ni den här, ni vet, mer mjuka, fluffiga brynet, så kommer ni gilla den här typen av produkt. Personligen så gillar jag ett lite mer strukturerat bryn än det här. But it's nice, och färgen är också okej faktiskt. Hoppla hoppla, det blev en naturlig paus för Maggie sen när hon filmade, så jag lägger på lite nytt läppbalsam. Jag fick nämligen mat levererat av min fästman till mitt jobbrum. Så nu är jag glad, har förhoppningsvis ingen mat mellan tänderna. Let's go. Alltså jag har lite saker till ögonen som jag vill testa och som har legat här ett tag nu. Clinique's High Impact Easy Liquid Liner ska tydligen vara helt sjukt bra. Det här är alltså en flytande eyeliner som tydligen ska vara en fucking dröm att jobba med. Och ni vet att jag älskar en good eyeliner. Jag vill se hur den ser ut. Ooh, det ser ut som NYX Epic Ink Liner. Okej. Och den här har jag köpte jag när vi kom hem från Bali kanske. Eller kolla bara. Det är från Valentino Beauty och det är alltså en glitterskugga. Och de där två sakerna kan jag ju bara använda på egen hand givetvis. Inga konstigheter, men jag tog fram de här som jag har haft ett litet tag, men det har liksom inte blivit att jag använt dem. Men Dose of Color brukar ju vara, ni vet, all the rage. När beauty YouTube var som allra störst i USA så använde folk sjukt mycket Dose of Colors. Det här är Sassy Sienna. De har bytt förpackningarna men formeln ska vara densamma. Och det är alltså 5 stycken matta bruna skuggor. Och sen har jag en till. Och det här är, jag slänger iväg kartongen här. Det här är Blushing Berries. Och det är då den lite mer fuchsia rosa varianten. Och du vet, I'm all about that. Men den är liksom rostig, burrig, fantastisk. Och jag bara blir så excited about this. Så jag tänkte att vi skulle bara ta lite av det bruna, ni vet, typ i mitt crease. Och lite så, så får vi se. Men först behöver jag lite ögonskuggsvass. För vi jobbar ju inte utan det. Jag använder ju alltid that base ifrån Gloss Gods. Då lägger vi lite här. Nej men så det jag egentligen vill göra då är ju bara att ge som en liten grund för mina smacka himlerna. Jag tar en stor fluffig här, Sigma E40. Sen tror jag bara att jag tar den här mitten med standardbrun liksom. Något säger mig att de här är jättepigmenterade, jag vet inte varför, men
Det var de, dra åt helvete vad pigmenterar. Okej, jag lägger i alla fall den här och dra åt helvete vad pigmenterad. Okej. Nej, men jag vill liksom ha som en liten bas, fast så lätt att jobba med. Okej. Give it to me. Nej, men jag vill liksom ha som en liten basskugga när jag lägger den här skimriga skuggan. För skimret eller glittret är ett liksom storkornigt glitter. Och det är ju jättefint på egen hand, men jag gillar också liksom att ha någon lite definition. Jag kanske gör en liten sotad liner moment också. Jag får se när jag har lagt på den flytande eyeliner, men jag får se, jag tror att den här looken får som växa fram lite. Med de olika stegen. Gud! De var så pigmenterade. Men relativt lätt jobbat. Alltså den andra bländade ju hur fort som helst. Även på en kladdig bas. Det gör inte alla skuggor kan jag säga. Men det är också så man får det mest pigmenterade. Och skuggor som sitter längst. Kladdig bas. Och så bara jobba in pigmentet i basen. Jag har ju då testat hundratals, tusentals matta ögonskuggor genom åren. Och jag kan säga nästan direkt om jag tycker om den eller inte. Speciellt när det kommer till matta skuggor som inte har samma problem. Krämighet, falla ner under ögonen och så. Och de här super super fina. Ser fram emot att leka med de här mer. Jag kanske leker med dem en stund. Vi kör sen skimret tror jag. Det här är alltså Valentino Beauty. Jag har testat ytterst lite, men lite. Det här är bara som en liten plastgrej. Nej, men jag har testat ytterst lite. Märket finns i Sverige, men jag har köpt den här på flygplatsen i Qatar. Ni som såg den vloggen såg. Och jag kommer ta på en pensel. Wow. Det är inte ofta en skimrig. Åh, jävlar. Det är inte ofta en skimrig skugga packa på så här fint på locket. Med en pensel. Lägg av. Jag gissar ju då att man kommer få mycket mer pigment. Om jag tar fingret, jag ska bara se. Jag tar så, oj oj oj. Jag vill ha, ni vet, det här lite mer utfläkta. Men om jag liksom skulle vilja, så skulle jag kunna packa på den här to the fucking gods. Men jag vill bara ha den här, ni vet, lilla lilla. Åh gud, det här är ett av de finaste skimmerna jag har sett i hela mitt liv. Vad är det jag ser? Nu måste jag kolla, den här fanns i fler färger. Jag köpte då i färgen Go for Gold. Som var då en sån här riktigt kall gul. Nej förlåt, inte gul. En riktigt kall gold. Som inte är så gul. Oh, wow. Okej, dutteli dutti hörni. Jag tar förra penseln och bara bländar kanterna lite till. Absolut ljuvlig. Om ni får tag i den här skuggan. Någonstans. Jag ska se om den. Den går att beställa till Sverige. För att det är ganska mycket svenska tidningar och så som skriver om det. Alltså Valentino Beauty. Och det brukar de inte göra om de inte går att få tag i alls. Så jag ska kolla exakt vart man kan beställa det till Sverige. Men kolla bara skimret. Lägg av! I'm gonna need this ASAP. Jag är glad att jag har en festman som reser otroligt mycket i jobbet. Så he can fix it for me. I think. Jag kör nu lilla eyeliner då ifrån Clinique. Kan vara så att jag vill sota till den lite sen. Men vi börjar med en eyeliner, ska vi se. Åh gud, den här är inte jättesvart kan jag säga. Den täcker ju då inte basen ens. Nu bara löper jag dutta längst med fransrinen. Jag gillar den inte. I'm sorry. Det finns en sak som är helt unnegotiable när det kommer till eyeliner. Förutom att de ska vara lätta att applicera. Så måste de vara svart svarta. Det är en jättefin spets. Och som ni ser. Så går det jätteenkelt att göra en riktigt rak och spretig eyeliner liksom. Men den är så inte svart nog. Den är som mer charcoal eller. Förstår ni? Det är liksom lite mer. Ah. Det är inte en grej för mig. I'm sorry. Bye. Kommer inte använda igen. Och det är helt enkelt för att det är inget fel på den alls. För det är det inte. Spetsen är jättefin fast den torkar ut bra fort. Jag kan inte göra två ögon med den. Den här blir liksom wobbly för att den är torr. I don't like it. At all faktiskt. Den här kommer jag aldrig använda igen. En del eyeliner är så här, åh, jag kanske behöver komma på hur man ska använda den, bla bla bla.
Men gumman har svart bälte i eyeliner. Den suger, den skiter vi. Jag har ju då en Clinique mascara som jag är taggad på. Den här heter High Impact Hi-Fi Full Volume Mascara. Den här ser jag fram emot, men eftersom jag nu då inte tyckte om den här, jag tänker ta den här lilla paletten då som heter Blushing Berries. Och jag tänker kanske ta den här lilla, det är en liten penselbrush här i. En liten perfekt sån faktiskt. Sen tror jag att jag tar lite av den här. Svart. Och sen bländar jag ovanpå den här. Vi sotar helt enkelt eyeliner. Det är ett bra tips om ni inte tycker att ni... Åh gud, den här borsten var ju så trevlig. Otippat ändå. Nej, men vi liksom har den sotad istället då. Ser ni att det blir liksom messy med flit då. Istället för den här wobbly ass. Ja du, det där blev ju bättre. Jag gillar verkligen den här lilla penseln som kom i den här Dose of Colors grejen paletten. Och den svarta ögonskuggan är superfin. Nu ska jag ta lite micellärvatten och sudda ut. Eller liksom göra den skarp ner till igen. För där vill jag inte ha den sotad. Jag tar lite micellärvatten. Nivea är the way to go, det vet ni. Alltså bästa micellaris. Sen tar jag då varsin liten tops. Här tycker jag nyckeln är att man drar flera gånger och ganska snabbt. Så man tar bara bort jättelite åt gången. Så man inte skär av liksom eyeliner någonstans där man inte vill ha den avskuren. Men jag vet inte, det passar inget bra. Oj vad mycket mer den här var så nu än den. Så kan det bli ibland. Eyeliners are twins, not sisters alltså. Jag kan säga det att eyeliner är ett sånt steg. Där det är otroligt depend på... Alltså det är väldigt så här, det litar väldigt mycket på produkten. Är produkten bra så kommer eyeliner att bli bra. Och är produkten dålig så är det stor chans att eyeliner blir dålig. Men den här, det blev ju ganska bra, men jag kan inte släppa det här skimret. Fantastiskt ifrån Valentino. Jag böjer fransarna lite då eftersom jag inte hade några planer på lösvippor denna afton. Jag gillar verkligen hur den här ser ut, jag gillar verkligen förpackningen, den är så fucking snygg. Jag gillar lilla applikatorn, vi ska se om den fångar upp fransar bra. Återigen, bästa tipset i universum. Titta ner i en spegel när ni har mascaran. Så kladdar ni inte på locket. It's a hack. Gud vad det märks att jag använder fransserum nu. De är så mycket längre än vad de brukar vara. Helt fantastisk separation. Jag tror att det kommer vara lite svårt för er att se på grund av att jag har svart nu, men de är fina, långa, böjda, separerade. Inte supermaffiga och tjocka, utan de är väldigt separerade, varje frans för sig. Superfina, supertrevliga. Gillar verkligen den här mascaran. Så skulle den här, sitter den här bra så tycker jag att det är en av de bästa jag testat på ett litet tag, men det är ju svårt att säga också. Direkt vid applikation, för att det viktigaste när det kommer till fransar, eller mascaror tycker jag i alla fall, är att man inte blir svart under dagen runt ögat. Det är väldigt mycket på mitt ansikte nu, men jag har två saker som jag verkligen vill testa, men jag vet inte om jag borde testa båda. Tekniskt sett så har jag redan testat Milk Makeups foaming, liquid glow, cloud glow grej, men jag hann liksom inte utvärdera för att jag satt och spelade in med min vän Felicia Aveklev, och hon hade den, jag testade lite, men jag kunde liksom inte bilda min åsikt så mycket, så jag vill det. Men jag vill också testa de här, och då vet jag inte vilken ordning jag ska göra, men det här är ett tintat serum. Det här är alltså Glow Recipes Watermelon Glow Niacinamide Hue Drops, som alltså ska vara lite, ni vet, bronsiga. Den heter liksom Sun Glow, och den ser liksom ut så här. Och det ska tydligen vara den mest fantastiska, ni vet, tänk typ lite Drunk Elephant Drops. Jag tror att jag gör så här, jag lägger den här först och sen den här, eller ska jag göra varje ena halvan, jag vet inte. Men den här, alltså Glow Recipe finns numera på Sephora i Sverige. Jag har testat Glow Recipe i stort sett allting. Jag köpte ett jättestort julkit för 2 jular sedan och gjorde en full liksom testeluring så. Tyckte väldigt, väldigt... Men mycket av grejerna var inte dåliga, men för priset och så, gud vad det flyger hår här. För priset och så, så tyckte jag liksom inte att det var värt det. Men den här känner jag, Lord have mercy håret. Det är bara för att jag har en liten fläkt igång idag. Den här ska ju tydligen vara helt sjukt fin. Jag tar ändå ganska mycket. Jag tror att jag kakar på här idag nu, hörni, för all del. Det här är ju ändå ett serum, så att det är inte så det är inte så att det är... Oj. Det är ju inte så att det blir så här, du vet, åh, jag har som 7 primers. Och jag vill säga att det där embryolyslagret som jag la på, det är snart 3 timmar sen. Därför att jag tog ett break när jag skulle äta och sådär. Och ögonen tog typ en timme, du vet, film och så. It takes time.
Så jag känner... Okej, den här blir så fläckig på mig. Åh, gud, den här var väldigt, väldigt mycket mer pigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara. Jag ser så fläckig ut av den här. Eller? Ja, kanske inte. Sjukt fin lyster. Vet ni vad, jag tror kanske att jag ska använda den här som primer. Jag har testat den här, jag kan göra en liten TikTok eller en reel eller en short eller någonting med den också. Jag tror att vi använder den här som bas för att jag vill också testa Anastasia BB-sticken och då vill jag inte ha för mycket produkter på ansiktet. Vad tycker ni? Ser den väldigt, ser jag smutsig ut eller är jag fräsch? Det vill jag veta i kommentarsfältet. Okej, nu är jag så excited. Alltså jag köpte Anastasias Beverly Hills, Anastasia Beverly Hills Beauty Balm Serum Boosted Skin Tint. Jag sprang ner på fucking min lokala Kicks och bara, ja det är de, och sen bara tog jag tre färger för de hade inte fått in, de hade fått liksom in lådan och inga tester så ingenting än. Så jag bara, nej men fuck it, jag köper bara tre rena färger, så jag köpte 2, 3 och 4. Jag bara, I'll do it. Jag hoppas att de är bra. Jag tänker att vi såklart öppnar alla tre och ser hur färgerna är helt enkelt. Och jag vill också säga det, att jag hade tänkt att köpa en mörkare färg för att typ använda som typ krämbronser eller du vet, typ så. Men alltså det fanns inga testers och jag bara var så här: okej, det viktigaste är att se om jag kan tycka om dem. Alltså om jag tycker om formula, men alltså den här ser sjuk ut, kolla. Okej, det här är nummer 4. Åh, shit, jag är nummer 4. Jag swatchar för er skull. Nu är jag ju då också lite brun utan solad vill jag säga. Och de där hue dropsen. Det här är nummer 3. Ja, nummer 3 är jag när jag är som ljusast tror jag. Och nummer 2 har jag också köpt då. Men det är bra, då kanske man kan, jag tror att jag skulle kunna använda de här också kanske. Ja, nummer 2 är väldigt ljusa. Sen ser ni 2, 3 och 4. Nu är jag ju onekligen nummer 4, vilken tur. Jag tänkte bara ta 2 och 3 först, jag tror att jag hade fått nummer 3 att funka, men åh gud, de känns så skönt. Oh my god, är det här dagen? Alltså jag vet inte varför, jag har bara så good feeling för det här hörni. Jag har så good feeling för hela det här släppet. Jag vet inte vad det är som fick mig, sekunden de här annonsades så var jag så, okej, jag måste testa. Jag älskar ju stick foundations, jag älskar kräm, det är så fint på min torra hud. Och nej, det här kommer bara vara så bra tror jag. Jag vet inte varför jag känner så. Jag vill säga då att jag får inte PR på det sättet ifrån Anastasia, så det var inte så att jag förväntade mig att jag skulle få de här. Men jag hoppas att de skickar ut mycket PR på de här så att de här får all hype de förtjänar. För att jag känner det in my fucking bone. Det här är Flares 109 eller 106, 106 förlåt. Och en av mina favoritfoundation borstar. 106, 109 från Flare är fantastiska. En sån här typ av produkt är 100% en kräm, alltså en krämformula är 100% en borste. Tack. Okej, den här är så fin. Låg pigmenterad till en låg medium skulle jag säga. Det är en skin tint. Tänk typ Kaja BB Sticks, tänk Fenty Beauty's Ease Drops, alltså sticket då. Tänk den typen utav täckning. Det är precis vad du får här. Den är jättefin. Jag hade bara en sån jävla känsla hörni. Och den känslan är så jävla rätt. 4. Jag tar lite till här precis på min rodnad på kinderna. Och den är så himla mjuk eller vad man ska säga. Gud, min är sönder, min har redan spruckit. Eller den har spruckit i komponenten. Jag ska bara trycka ner den igen. Ta inte upp för mycket åt gången för det är en ganska... Eller det är en väldigt, väldigt krämig formula. Som kommer passa alla människor som är torra, brukar se torra ut, kakigt. Jag har mycket svårt att tro att den här skulle vara kakig om du inte tar alldeles för mycket. Det här kommer vara, jag måste definitivt köpa mig en mörkare färg som jag kan använda som kräm, bronzer, stick, liknande grej. Här är bara en torr svamp för jag har inte blött någon för att jag tänkte inte att jag skulle använda en. Eftersom jag visste att det här var en produkt som jag föredrar med. Som med borste, men ibland så känner jag bara att jag vill gå över saker lite för att dubbelkolla att jag inte har för mycket produkt på huden. Och då gör ju liksom svampen ett bra jobb att ta bort allting som liksom är överflödigt på huden. Man får mycket produkt i de här hörni.
18 gram för ett stick är inte alls dåligt, illa pinkat alls måste jag säga. Låt mig ta fram några andra stick så kan vi se hur stora de är. Okej, jag tog fram 4 av de mest populära sticksen. Huda Beautys då är 12,5 gram, älskar. Kaya Cosmetics är 8,5 gram. Den här är alltså över dubbelt så stor. Vad sa jag inte, 18 eller? Jo, 8, du vet, det är mycket mer än dubbelt så mycket. Hourglass är ju också himla, den är 7,2 gram liksom. Fenty issticken, eller isdroppsticken, är 9 gram. Så att oavsett vilken av de här, det här är en relativt ny som jag har, du vet, man kan ta upp hela här om ni inte visste förresten. Fenty Beauty, bara fortsätta, nej, fortsätta skruva. Gör inte så där, hörni. Skruva inte som en tok bara för att ni kan. Det är väldigt, väldigt stor skillnad, hörni, måste jag verkligen, verkligen säga. Det här, tror jag, vet inte, jag bara kände det på mig. Ibland bara vaknar jag och bara, this is the day for a new try on amazeballs. Okej, den här dagen verkar ju verkligen shapea upp sig själv. Vi ska köra lite concealer och bronzer slash contour i krämform. Och de här har jag varit så taggad på att testa, men jag typ samtidigt varit lite rädd. Så jag har inte testat dem så. Idag tänkte jag att dagen är. Det här är alltså NYX nya Pro Fix Sticks Correcting Concealer. Jag har valt de alltså två färgerna som jag brukar ha i NYX Complexion produkter. Det är nämligen Vanilla och så brukar jag ha Fair. Men jag har valt Alabaster för det var den som jag tyckte var mest lik Fair vanligtvis. Men jag tror att det är Vanilla som jag kommer använda idag. Och det här är alltså en krämconcealer. Och den här har fått så fruktansvärt fina recensioner. Och det säger jag som en person som inte är ett krämsminksfan under ögonen just. Alltså, jag lägger då lite mer på de här ställena, ni vet, som jag pratade om innan, att den här inte täckte. Så kanske vi får lite mindre vibes. Men den här ska tydligen vara så bra. Och här har vi då en produkt som under inga omständigheter liksom inte behöver sättas, utan den här behöver sättas. Oj vad lätt den var att blända ut, såg ni? Jag tog en liten kabuki brush. Det här är från Hiccup, deras 119. Kolla va. Wow. Okej. Jag kan ju säga det, den här går då fruktansvärt bra tillsammans med den där Anastasia, kolla teckningen ändå, med den där Anastasia sticket. De bländar ihop som en liten dröm. De här har också släppt sig typ color correctors, grön, rosa och så vidare. Så att man kan använda de här som color correcting under concealer. Men jag brukar inte färgkorrigera mig själv så himla mycket. Ett, för att jag inte bryr mig så himla mycket om perfektioner i ansiktet. Förr brukade jag älska, ni vet, full cake face, it's a vibe. Jag gillar fortfarande den looken. Du vet att man ser väldigt sminkad ut. Men jag har inget problem med att mina imperfektioner liksom, eller vad man säger, syns. Så jag liksom brukar inte bry mig så mycket om typ så en finne eller typ så rodnad. Det är liksom vad det är. Det är så hud ser ut liksom. Okej, de här var så lätta att blända med. Jag måste kolla hur det känns med fingrarna. Det här är en typ av produkt som kommer verkligen gynnas utav er kroppsvärme för övrigt. Vi ska se hur den här känns när jag har, var det här Alabaster? Ja, det var det. När jag har, så bara ta lite till här nere. När jag har satt den här. Jag känner mig lite så här, den är jävligt fin. Men jag vet inte riktigt just nu vad som är foundationen, vad som är concealern. Perfekt färgmatch till nummer 4 från Anastasia. Otroligt lätt att jobba med. Alltså otroligt. Definitivt en finger slash, alltså värme så här slash borste produkt. Kommer inte, ni kommer inte att gilla den här om ni använder svamp. Foundationen har inte lagt det någonstans. I'm quite impressed. Jag måste säga att jag är duktigt imponerad utav båda produkterna. Vi får se. Jag ska, ja, vi får se när jag sätter den. Det är fördelen med att vi har ett puder idag som är ett av mina absoluta favoritpuder. Fast vi ska då testa hur den är doftfri. De har alltså släppt då lilla Sephora Collection både contour stick och bronzer stick. Det är framförallt bronzer sticket som har gått dunder viralt. Alltså nu pratar vi, den här har inte gått att få tag i sedan sekunden den gick viralt. Kostar typ, jag vet inte, jag tror jag betalar kanske typ så 109 kronor. Känns som ingenting. Alltså ingenting. Jag har den som är light to medium på contour sticket. Jag hoppas att den faktiskt ska vara kall. Och sen har jag,
klisterlappar. Sen har jag nummer 1 på bronzersticket. Och den heter alltså Vitamin C Make It Bronze. Aj, jag höll mig själv i fingret. Aj, tror att den inte var vass. Den här pinsetten. Men snälla, låt mig komma in i den. Okej, det här är alltså bronsen. Ser ut att vara en fin färg. Varm. Oj, det var massa kräm. Otroligt krämig. Jag lägger lite här. Wow. Alltså kolla vad krämig. Den bara smälter runt. Vi ska se. Den smälter på huden typ. Så perhaps be a little bit. Oh, inte jättekall. Kontor på mig, aldrig i mitt liv. Det här är ingen kontor. Kolla bredvid varandra. Den är bara mörkare. Den är inte kallare. So close. Vi tar samma gång till. Jag kommer börja med kontoren. Oj, vad lättbländad. Alltså, skoja eller? Kolla bara. Vad händer? Lägg av. Jag förstår ju varför de här har gått viral. Och när jag menar, ni vet, folk slänger runt med grejer som den här har gått viralt när den har fått så 200 000 visningar på en video. Nej, nej, viralt snackar vi. Produktjäveln går inte att få tag i någonstans över hela jävla världen. Och vi snackar liksom miljoner visningar. Oh, jävlar vad pigmenterad. Dra åt helvete vad pigmenterad. Men när jag snackar viralt så snackar vi viralt. Den här penseln heter då för övrigt F06 från Kaja. Den är lite mer kompakt än en vanlig snedskuren. Så den är fin att blända ut krämprodukter med om du inte använder en svamp. Ni behöver inte slösa era pengar på kontorsticken, för det här är inte ett kontorstick. Om ni vill ha ett något kallare bronzerstick än liksom de här, så kanske ni ska kika på de här, för formulan känns den samma. Otroligt krämiga. Alltså jag tror inte jag kan inte beskriva med ord. Frågan är om det betyder att de inte kommer sitta lika fint som ett något mattare blush. Men det jag känner på ansiktet är ju att det här är riktigt, riktigt bra. Och den ser ju riktigt fin ut. Tänk när sminket är klart sen, så tror jag att det här kommer bli så himla bra. Superfint bronzerstick, skippa kontorsticket. Så är det med det. Och eftersom vi nu ska då prata puder, vi ska prata om Huda Beautys Easy Bake Powder, en av världens bästa puder. Och jag säger samma sak som jag säger varje gång jag någonsin har nämnt detta puder, och det är många videor hörni, vi snackar många, många, många. Det är att det är världens bästa, men parfymen i den här är supergod men brutal. Det är som att dutta en parfymflaska i ansiktet. Och det är ju fler än jag som tycker detta, för de har nu släppt ett fragrance free. Och det är det vi ska testa idag. Jag har den i färgen Pound Cake. Jag tror att det är den färgen som jag brukar ha. Jag har väl i och för sig den här bak, men det här är alltså den parfymfria, och det här ska vara fortfarande precis samma formula, bara att man har tagit ut parfymen i. Och Easy Bake pressade pudret har blivit mitt nya favoritpuder, och jag tror att jag hade använt Huda Beautys puder mycket, mycket, mycket mer om det var parfymfritt som det nu är. Och för att typ fira att de har släppt parfymfritt nu, så har de alltså släppt Easy Bake i parfym. Så här hörni, har ni dagens doft, och det är ingenting mindre än Huda Beauty Easy Bake, deras parfym som doftar precis som löspudret, men i parfymvariant. Och det är så många som är glada över den här. Och jag har fått den här från Huda Beauty, extremt limiterat, och som ni kanske vet så älskar jag parfym. Det är det bästa jag vet. Och kolla bara. Okej, jag har inte så mycket som doftat på det. Jag har inte tittat på flaskan. Den har key notes, Lush Pear, Tuberose, Lang Lang, Vanilla, Sugared Amber. Och that's what we're trying today. Så Easy Bake från Huda Beauty. Och den här blir dag... Oj, jävlar, det här blir dagens doft. Vi tar mycket så vi får en bild. Oj, jävlar vad gott den luktar. Oj, jävlar! Och medan den där marinerar lite, så ska vi öppna det parfymerade pudret. Okej, så här är då mitt äldre puder i Pound Cake, så jag hade fått rätt färg. Åh, jävlar vad den är lik alltså. Åh, jävlar vad den här parfymen luktar gott, eller? Shit. Det här är ju riktigt, riktigt farligt när vi pratar om limiterade grejer. Om man älskar den här nu, då är man ju körd for life. Men jag kan säga det, det är så mycket Lang Lang. Det är så mycket vanilj. Toppnoten är 100% stark.
starkast i langlangen. Det ska bli kul att se hur det här känns under dagen. Och för er som inte vet vad langlang är, så är det en blomma som är otroligt populär i parfym och har gjorts väldigt populär av typ så Dior. Det finns ju väldigt mycket Dior parfymer. Åh gud, det luktar så himla gott. Gud vad spännande. Om ni kan köpa den, jag hoppas att den fortfarande finns i lager, om ni gillar vanilj, blommor och så vidare, tror jag verkligen att ni skulle tycka om det. Men nu ska vi se då om det är någon skillnad på fragrance free och den här. Jag kan säga att jag har använt så många burkar utan den här, trots parfymen, det tycker jag säger en del, att jag inte behöver liksom göra ett öga eller så, utan I can do it on my own. Tjup tjup. LO Cosmetics puderpuff, det är det enda sättet att applicera puder. Alltså jag kan inte stressa det nog. Okej, låt oss se. Huda Beautys puder är ju onekligen gjort för att bejka, och jag är ju ingen bagare, om vi säger så. Men jag ska göra the Huda Beauty way either way. För det är verkligen så här som pudret verkligen, verkligen skiner. Det är så sjukt att sätta på det här på ansiktet och inte känna sig som en parfymfabrik. Jag kan inte beskriva det med ord, det är liksom det här pudret är känt för att dofta. Ja, den är så fin. Det här är precis Huda Beauty, fy fan vad glad jag blir. Alltså jag kan inte säga det nog, det finns inte någonting som jag har sagt lika många gånger på kanalen. Alltså något negativt om en produkt som jag sedan har fortsatt använt så mycket som Huda Beautys puder. Parfymen är brutales. Men det här är så fint. Oh, I'm excited, I'm so excited. Vi ska dyka in i en blush favvis, perhaps. Det här är Rare Beautys nya Soft Pinch Luminous Powder Blush. Jag köpte en av mina favoritfärger ifrån blusherna ifrån Rare Beauty, och det är färgen Hope. Och det här är alltså en puder rouge med massor av lyster i. De har ju då soft pinch blusherna från början, men det här är alltså en luminous glow. Jag tror att vi tar en hiccup. Det här är hiccups 114. Och det här är alltså då ett lysterblush. Lyster va? Hallå lilla blushet. Jag vill säga att jag har hopp i alla andra deras blushformula, och det är en av mina favoritfärger. För det första så kan jag säga att den här ser inte ut som skit. Alltså det här ser inte ett skit ut som hopp, typ flytande blush. Men den är ganska lystrig. Gud vad underwhelming, jag älskar Rare Beauty. Jag tycker de gör så jävla mycket bra produkter, speciellt blush, bronzer och så vidare. Men det här, det ser bara ut som att jag har använt ett för mörkt highlighter, liksom. Nej, jag gillar inte, jag vet inte om färgen är off. Nej, det är formlan, den är liksom, den är lite fläckig och lysten är inte så fin. Nej, skiter i. Jag har också från Charlotte Tilly, även kallad Charlotte Tilbury, Beautifying All Over Glow Highlighter. Den här kanske kan rädda lite då, jag har två färger. Det är Romance Light och Dream Light. Och de här är precis nya nu. Och de här är så fina. Alltså kolla, kolla ut, alltså utsidan. Kolla. Det är som så glitter i dem. Oj oj oj. Kolla. Det här är samma som jag har, eller har inte jag den här? Men inte på utsidan obviously. Undrar om det bara är paketeringen som är. Oh my goodness. Den här är lite mörk, men jag gillar tonerna på den här bättre. Jag vet inte. Ja, jag ska behålla båda oavsett. Jag börjar med den här. Hoppas att det kan rädda lilla Rare Beauty. Jag tar bort överflödet på mina mjukhusbyxor här från kör över hela. Och mest här i kanten där det är ljusast, men lite över hela. Så att vi kan få lite finare lyster. Charlotte Tilly, dig kan man lita på. Den här kan man lita på. Kolla! Här är Beauty. Alltså jag vet att det här är en highlighter och du var ett blush, men nu ser jag helt plötsligt ut som 10 miljoner kronor. Charlotte Tilly alltså. Vilken tjej. Jag har ingen setting spray, det släpps någon ny setting spray sen tidernas begynnelse typ. Det verkar inte vara en grej. Men jag tar Kaja That Extra Hydration bara och badar i den innan vi sätter på läpparna.
Okej, när det kommer till läppar så hade jag, för det första så har jag två stycken utav Charlotte igen, jävla kartonger överallt. Charlotte igen, deras Charlotte Big Lip Plump Gasm i, alltså det är de här nya plumpande grejerna. Jag har Pillow Talk Fair Medium och Pillow Talk Medium Deep. Men jag vill inte bara ha de här på läpparna, så jag tänkte att jag börjar med jag tänker att jag testar hur de här känns, så lägger jag lite läppglans och ser om plumpandet funkar. Men det här är i alla fall Hiccups nya färger på läpppenna och på läppglans. Och den här heter då Burnt Sugar. Och det är framförallt läpppennan här som jag har otrolig hög förväntan på. Jag gillar läpppennorna extremt mycket, läppglansen är härliga. Kartonger iväg, oh kolla vilken fin färg. Och vanligtvis vanligtvis så hade jag kunnat tänka mig bara det här, men jag är så taggad på den här Charlotte Tilbury lippplampen. Men vi börjar i alla fall att fylla i läpppennan. Helvete vad den var vass. När den var ny så var den väldigt vaxig. Jag vill säga det också att min favorittyp av läpppenna är ju det, jag säger det så ofta, en sån här träpenna som är lite vaxigare, och det har Hiccup lyckats så bra med. De här sitter så fint under dagen. Jag lägger över hela läppen nu för att ni ska få bilda er en åsikt om färgen, men shit, det är den perfekta neutrala bruna alltså. Riktigt, riktigt fin färg. Vi vet ju redan att formulan på de här produkterna är bomb.com. Det har vi pratat om både på kanalen och mina andra kanaler i omgångar. Jag vill också bara lägga lite grann utav glosset så att ni får en bild, men jag vill testa de där Charlotte Tilbury. Ah, glanset matchar perfekt. Jag gillar verkligen applikator på de här, jag tyckte de var lite konstiga först. Men den är trevlig, jättefin. Neutral bruna, tycker ni? Nu ska jag då vara tråkig. Jag kommer säkerligen använda den här igen. Det är en jättefin brun, verkligen. Jag ska bara ta min lilla, jag bara blottar av det värsta av läppglanset. Som sagt, jävligt ljuvlig läpppenna. Sen tar vi den djupare, eller ljusare, av den här Charlotte Tilbury Pillow Talk Plump Gasm grejen. Alltså kolla förpackningen på de här. Har ni sett något finare i era liv? Det här är ju då en lite mer rosa ton, så det kommer bli lite mer rosa nu. Som sagt, så här ser läpparna ut, jag har läpparna på mig. Men vi ska se om det blir någon skillnad. Jag tar på mig det här, gud jag älskar applikatorn. Luktar också typ ingenting. Okej, den var inte så rosa som jag trodde. Okej, jag älskar applikatorn, den är så lyxig, det är så mycket produkt på. Plump, vad är det här? Åh, plump! Det är så mycket produkt på applikatorn. Jag lägger ganska mycket produkt för vi vill att den ska ge, och vi vill att den ska ge effekt. Jag kan säga att den tinglar. Den är jättefin. Den är mer brun än vad jag trodde att den skulle vara. Nu ska jag försöka stå ut i 5 minuter och se om den här ger oss lite plump i plumpen. Ni får avgöra själva. Och sen så wrappar vi upp den här videon. Så ge mig 5 minuter. Nej men alltså jag måste ändå säga att den här har plumpat ganska bra. Jag tror att det har gått ungefär 4 minuter sedan jag spelade in förra klippet. Men jag måste säga att den har plumpat ganska bra, inget vansinnigt, men den är framförallt så gör den inte ont. Den känns på läpparna, den känns fortfarande, så den jobbar fortfarande, det blir säkert lite mer. Men otroligt fin. Det här är en sån här plump som jag definitivt skulle använda de dagarna jag vill ha vanligt läppglans. Det blir liksom inget galet. Förpackningen är så fin, I really like it. Och där har vi ett full face med nytt smink. Jag hoppas att ni har gillat dagens video. Jag vill som vanligt höra alla era tankar om alla de här produkterna nere i mitt kommentarsfält. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tack för att ni hänger här. Och glöm inte bort att titta på tisdagarnas avsnitt utav Spackla och Kackla, där jag har en ny gäst varje vecka. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen snart.